Nu ska vi gå över till det här med pension. Och då har vi Thomas Lestrade från Pensionsmyndigheten här idag. Och du ska ta oss igenom det viktigaste att tänka på när det gäller företagare och pension. Välkommen! Tack så mycket, jättekul att vara här. Ja. Jag tänker att vi börjar från början, Thomas. Vad är viktigast att tänka på med pensionen när jag driver företag? Ja, det viktigaste är att komma ihåg att du som företagare då ska se till att betala in egenavgifterna och betala skatten. Och det kan du göra då antingen om du driver ett aktiebolag genom att då ta ut en lön i ditt aktiebolag, och driver du en enskild firma då, så ska du se till att ha ett överskott i din firma då. Det är nämligen via egenavgifter och skatterna som du då betalar in då till den allmänna pensionen, som man brukar kalla den statliga pensionen, som vi på Pensionsmyndigheten står för då. Och det här gäller ju då givetvis oavsett vilken bolagsform du väljer. Men är det bara egenavgifter och skatter som räknas till allmän pension? Nej, de flesta livssituationer som du hamnar i under ditt arbetsliv eller ditt liv överhuvudtaget ger ju då pensionsinsättning till allmän pension. Till exempel om du skulle råka bli sjuk, så är sjukpenningen pensionsgrundande. Likadant om du hamnar i arbetslöshet, a-kassan räknas som pensionsgrundande, och likadant du kanske får småbarn, så då är ju föräldrapenningen också pensionsgrundande där. Och det är därför det är så väldigt viktigt att du ser till att ta ut den här lönen eller har överskottet då, och betala in avgifterna. För att det är det som påverkar hur mycket pengar du kommer att få sen också. Just det. Och då är det om allmän pension. Men tjänstepension, det är någonting vi har hört väldigt mycket om också. Vad gäller då när jag driver företag? Ja, som företagare då så har ju inte du någon tjänstepension naturligt där, utan det är någonting som man får som anställd oftast då. Och det är ju en väldigt viktig del utav själva pensionen så småningom. Så därför så är det ju då viktigt att titta på den. Och som ett exempel, om man tittar då på en som arbetar åt en arbetsgivare med ett kollektivavtal, så sätter arbetsgivaren undan då pengar till min tjänstepension. Och då upp till en inkomst på ungefär 50 000 kronor i månaden, så sätter arbetsgivaren in ungefär någonstans 4,5-6% till det som ska bli min tjänstepension. Har jag däremot en högre inkomst över 50 000 kronor i månaden, då är det istället för 4,5-6% så är det 30% som arbetsgivaren sätter in. Så det här kommer att bli en stor del av själva pensionen. Det är mycket pengar som kommer in där, och därför är det väldigt viktigt då att du kompenserar för det här som företagare då till tjänstepensionen. Man kan säga att den som då inte har någon tjänstepensionsinsättning då kan räkna med att man har någonstans ungefär 25% lägre pension än om man hade haft den här tjänstepensionen. Så den är viktig. Hur tycker du att jag ska kompensera för det här med tjänstepension på bästa sätt? Ja, det beror lite grann på vilket överskott eller vilken lön du tar ut i din firma då. Och det varierar ju varje år lite grann hur siffrorna ser ut där. Men om man tittar på en enskild firma och har ett överskott som ligger under 50 000 kronor i månaden, är det egentligen, kan man säga, det är ju 600 000 på ett år som man tittar på. Så är det generellt bättre att spara för skattade pengar. Och där kan du till exempel då sätta pengarna då in kanske en global aktieindexfond då, med en låg avgift då på kanske ett investeringssparkonto eller kanske en kapitalförsäkring då till exempel. Och om jag har ett kapital som överstiger, eller ett överskott som överstiger 50 000, vad tycker du att jag ska göra då? Ja, då kan ett pensionssparande som ger rätt till avdrag i deklarationen vara ett bra alternativ då. Det vill säga ett individuellt pensionssparande, alltså det man brukar kalla för IPS oftast då. Eller kanske då i en pensionsförsäkring. Just det, men hur fungerar det när jag driver företag? Ja, där påverkar ju nog inte det här avdragsgilla då sparandet till den allmänna pensionen. Eller det påverkar alltså inte den allmänna pensionen där. Och som aktiebolagsägare så har du möjlighet också att spara då i till exempel då en tjänstepensionsförsäkring genom ditt aktiebolag. Eller kanske en direkt pension också i ditt företag där. Och tycker du som är verkligen expert på det här, någonting annat jag ska tänka på när det gäller pension? Ja, du kan ju vara så att du vill spara då i ett eget sparande, eller det man brukar kalla då för privat pension brukar man ju prata mycket om idag. Då är det så att det kan ju vara någonting som du då kan till exempel då spara då tillsammans då med där du sparar undan till din tjänstepension. Alltså du kan göra en större insättning då till där du kompenserar din tjänstepension med då. Som anställd så har man ju oftast då en allmän pension, du har också tjänstepension och sen har du då det egna sparandet då på toppen där. Men som företagare så får du kanske se då det som en större egen sparande då, eftersom du inte har den här tjänstepensionen då. Har du några tips på hur jag sparar på bästa sätt? Ja,
att hålla koll på avgifterna i ditt sparande är ju någonting som vi tycker är väldigt bra att kunna göra. Och att kanske välja då en global aktieindexfond i ditt sparande då till din pension. Det kan vara ett bra alternativ. Det är ju ett långsiktigt sparande så att det är viktigt att tänka på avgifterna. Ett riktmärke när det gäller avgifterna då, till exempel i en global aktieindexfond, bör nog kanske ligga på någonstans omkring 0,2%. Bra tips. Någonting jag har funderat på mycket är hur länge man behöver spara. Kan man sluta spara när man går i pension? Ja, det är ju så att du kan ju om du vill driva ditt företag vidare även när du blir pensionär. Och det är något som är ganska vanligt idag också. Då. För intjänande till allmänna pensionen, det fortsätter ju så länge du betalar in egenavgifter och de här skatterna. Och det är också så att från och med att du fyller 66 år, januari det år du fyller 66 år, så får du alltså lägre egenavgifter eller arbetsgivaravgifter. Då. Och det får du då tack vare ett högre grundavdrag och ett jobbskatteavdrag. Ja, men då känns det som att vi har fått koll på det grundläggande när det gäller pensionen. Stort tack Thomas! Verksam.se till företag från myndigheter.